Hej allihop! Så idag så ska vi göra en video jag och Kaja, för att det var väldigt länge sedan. Och det var faktiskt hennes idé det vi ska göra idag, så jag har liksom ingen aning. Och jag håller på att fixa mig till fest, så Kaja ska styra den här videon. Yeah. Så får vi se vad det blir. Kanske inte blir någon upload alls. Vem Nej, är. Antagligen inte. Men jag tänkte att vi skulle göra Am I the Asshole Reddit video. Du måste ju säga vad du har fått dig ifrån. Ja, jag har sett flera göra, men jag har sett Noelle Miller och sen Smash också. Och Smash, jag vet inte, kollade du på det? Nej. För jag kollade på det. Anthony, ja, vad heter Padilla. Han? Padilla, ja. Och jag har kollat på honom. Jag kollade på den när jag var liten och jag älskade dem. Så det var verkligen så min humor blev fött typ. Alltså jag tror att det är hennes humor också. Seriöst, jag har inte kollat på dem då. Ja, de är så jävla roliga. Och de blev ju ovänner och sen. Seriöst? Ja. För vad? Ska jag berätta dem så? Ja, gärna då. De gjorde ju en YouTube-kanal back in tidigt 2000-talet. Och sen höll de på. Vad var det den het? Mars? Ja. Okay. Det är den medan intron, om ni inte känner igen namnet Smash, så har introt så här: shut up! Jag har inte sett det. Nej. Okay. Men de gjorde massa så här skits. Och sen efter några år så blev de ovänner för att, eller de blev typ inte ovänner, men de typ tappade deras spark. För att det blev typ bara jobb. De blev inte ovänner. Inte ordentligt, men sen när Anthony leavade Smash så blev de lite så här ovänner. Men nu är de tillbaka. Är de det? Som är så fantastiskt. Seriöst? Efter 12 år så äger de sitt så här Smash YouTube-kanalen. Och de ska börja göra sina originala skits igen. Nu har jag kollat på dem igår för jag var den bra? Mig. Ja. Var det som för? Och grejen är att de var ju inte så här PK med deras humor, eller vad fan säger man? Men nu har de blivit där bara? Nej. Inte? Eller den var inte grov, det de blev ut igår, men den var lite så här. Lite. För han där, Anthony Padilla killen, han känns ju väldigt PK på sin. Eller inte PK. Tråkig. Men han bland. Känns så här. Han har ju på alla slags människor. På men det är ändå bra. Alltså det är ändå bra. Han är en bra intervju. Och egentligen han håller ju liksom sin. Sin opinion till sig själv liksom. Han bara intervjuar dem och låter dem. Det är liksom bara för oss för att kolla. Ja. Så det är kul. Men jag tyckte att han verkade ja. Exakt, jag tyckte att han verkade väldigt såhär. Jag älskar alla länge. Ja. Han verkar som han liksom blir såhär. Men sen om man kollar på Smash gamla videos, så är liksom deras humor att göra. De gör många såhär racist jokes. Nej, varför är de inte cancelled då? För det är jokes. Ja, men hur då? Ska jag dra vad säger de? Nej, men bara kolla på deras gamla videos. Okej. Det är bara roligt. Och sen gör de också mycket så här gay jokes. De är ju så killar som var. Är de gay? Besties. Nej. Mm-hmm. Just det. Men då kan du berätta lite mer. Ja. Så i alla fall, jag såg dem göra Am I the Asshole video. Och det är en Reddit, vad säger man? Thread. Ja. Vart folk kan skriva. Och så skriver och vad de skriver. De skriver så här en liten titel vart det är typ så här: är jag, vad säger man? Är jag skitstövlen för att jag lämnade min bror. Jag gick inte. Det här är ett exempel. Jag gick inte på min brors konsert för att nej. Okej. Okej, säg igen från början så här ett exempel. Okej. Okay. Ett exempel är jag skitstövlen för att jag gick inte. Inte säg skitstövlen, du kan säga typ skithögen. För att nej. När du säger skitstövlen så låter det så jävla okay. konstigt bara. Am I the asshole för att jag inte gick i min brors begravelse för att det var till Swift konsert. Och sen är det typ en längre text som man ska läsa. Uh-huh. Med lite information och sen ska man bestämma om hon är den som tar fel. Okej, jag längtar tills vi gör det här nu. Men nu har jag försökt hitta svenska och det var inte så lätt för att vem fan skriver de här på svenska? Ingen bryr sig ju liksom. Ja. Så, men jag hittade några. Så jag får hoppas att de är roliga. Det vi kunde gjort någon gång var att gå in på såna här Facebookgrupper som jag är med i.
Det är typ så här Honey and the Beast, och så skriver de typ såna där grejer som du säger, bara att de inte skriver så här am I there, så men de skriver så här en lång historia och så säger de så här okej, vad tycker ni? Fast jag vet inte om jag hade typ blivit så här utslängd av den gruppen om jag tog upp det här i videos. Ja. Om jag säger att det är anonymt så tror jag inte. Jag kan gå med i dem. Ja. Hedda vill tydligen säga. Men Hedda sa häromdagen typ till mig och pappa såhär, ja visste ni att det fanns en Facebookgrupp som heter I regret having children. Det finns fan en Facebookgrupp för allt. Alltså jag vet inte vad det är med Facebook, men jag har börjat gilla det igen. Ja, jag älskar Facebook. Jag är jättemycket inne där nu. Alltså för, det är såhär varje dag. Ja, men legit, för att jag har raderat mina andra sociala medier. Har du Facebook? Snapchat. Men jag har Facebook. Jag trodde bara du hade Messenger. Nej, jag har Facebook för att vi behövde ha det. För jag går ju teater. Ja, just det, ja. Och då har vi en så här thread med vår teaterlärare så att vi kan enkelt lägga upp så här bilder om vi ska lägga upp av kostym eller whatever, liksom. Allt. Mm-hmm. Det är väldigt lätt. Så då lät vi börja använda Facebook igen. Så i början så var jag så här, jag orkar inte vara inne på Facebook. Men it's pretty funny. Det är jättekul på Facebook. Guys. Love it. Börja använda det igen. Bring it back. Fast jag skulle aldrig liksom lägga ut någonting på Facebook. Det är bara så här att kolla andras skit. Och det är så roligt att se andras föräldrar på Facebook. Mm. Som lägger ut på deras barn. Oh. Så här, hemska bilder. Ja, bilder. Förresten, jag måste bara säga det att om jag inte kollar åt ert håll någonsin i videon så är det för att jag har dålig tid och jag skapar en fest. Så jag ska försöka jag är lite koncentrerad. Det här är Kajas video. Ja. I'm just a side character. Min anal. Din anal. Ja. Okej, okay, men då sätter vi igång. Ja. Hedda kan ha första ordet på de här huvudet. Ja. Make your mind up on the legs. Okej. Okay. Hey Sweddit, jag ska flytta snart och jag avskyr weed. Så naturligtvis röker jag inte weed. Men min mor insisterar att jag ska köpa en weed farm. Och därmed alltid ha weed och så vidare hemma. Men jag vill inte, för jag kommer ju aldrig ha nytta av det själv. Det är enligt mig slöseri på pengar och energi. Jag köper hellre något att ta med upp till lägenheten. Sen kommer jag bo över en timme bort, så det är inte precis som hon kommer komma varje vecka precis. Och jag har aldrig odlat weed eller något alltså, sånt. Alltså det här måste vara fejk. Så jag skulle behöva lära mig allt det där också. Hitta plats för farmen och så vidare. Ja. Yeah. Yeah. Hitta plats för femmen och så vidare. Så är jag skitsamen som inte vill bjuda på detta. Detta var så konstigt. Jag läste inte de här för jag screenade dem. Jag tror inte på det här. Det är precis det så här. Va? Det där ger ingen mening. Nej. För du mentionade inte ens att det var olagligt. Nej, liksom, det den var liksom som om det var helt vanligt liksom starta en trädgård liksom. Okay. Du var såhär, what the fuck menar du? Så jag tycker att du är det här så som ljuger. Faktiskt... ja, men det där liksom, kan varför inte... ljuger du till oss? Vad fan? Det där är inte äkta, där? Så vart hittar du de här skitgrejerna? Jag vet inte, det var första i alla fall. Och ifall det är äkta så är du ingen asshole för att... Obviously, det där var bara konstigt. Ja. Nu ska jag läsa en till och det här är vart jag inser att den förra var... Varför? Jag läser så ser du. Hej Sweddit, jag ska flytta snart och jag avskyr kaffe. Så naturligtvis dricker jag inte kaffe. Men min mor insisterar att jag ska köpa kaffemaskin. Och därmed alltid ha kaffe och så vidare hemma. Ja, vi blev så finest. Jag vill inte, för jag kommer ju aldrig ha nytta av det själv. Det är enligt mig slöseri på pengar och energi. Jag köper hellre något och tar med upp till lägenheten. Vi fattar. Jag tror att den här är seriös. Det står seriös här. Okej. Så då är det nog det. Är jag en skitstövel för att mina närstående glömde bort min födelsedag? Fy fan, den här personen vill bara ha sympati. När det där är överskriften. Okej. Jag tror många som lägger ut och behöver liksom validation. Ja, det är det jag menar. Söker lite. Men ja. Ber om ursäkt på förhand om det här bryter mot Sweddits regler. Oh. Kortfattat är jag en man i åldersspannet 30-40. Varför inte bara säga exakt? Mm. Min fru är i samma åldersintervall. Vi har tillsammans 3 barn under 10. Jag och min fru har varit gifta i 10+ år och har varit tillsammans
mot 15 år. Situationen är att jag sitter här 9 på min födelsedag, 9 på kvällen på min födelsedag, och den enda personen från mitt frus sida av släkten som uppmärksammat att jag fyller år idag är min svärfar. Då vi har en nära relation med båda svärföräldrarna och svärgerska svåger. Jag har dessutom träffat min svärmor idag. Min fru har inte heller sagt något och det har i förlängning lett till att mina barn inte har sagt något. Men jag fattar inte en grej. Varför har inte han sagt att det är hans födelsedag? Det är något jag undrar på också. Det har gått liksom så många timmar att nu sitter du där 9 på kvällen och du bara väntar på att de ska säga det. Bara säg det själv. Fast jag hade vaknat och bara skrikit där liksom, nu är det min födelsedag. Ja, det beror på om du är liksom så här. Okej, men ska han inte säga det liksom? Ja, okej. Okay. Så han är Perry. Jag hade också säkert varit lite Perry, men jag hade sagt att det var min födelsedag, like. Eller så här, ja. Hittat mot det i alla fall. Så ja, här, guys. Vad fan. Det är jävligt. Men också, ingen hade glömt det. Så det är ju weird. Det, ingen hade glömt det i våran familj, så. Okej. Nu är det inte så att jag förväntar mig något exceptionellt när jag fyller år, men det smärtar mig att det som jag träffar oftast och som står mig närmast inte sagt något. Särskilt att barnen inte fick en möjlighet att göra något. Nej. Var det de allt? Hade ju säkert en möjlighet att gratta dig, men... Var det där allt? Nej. Men barnen var under 10, det är såhär, när du är under 10 så tänker du inte ens på vilket datum det är. Ja, det är sant. Det som hör till är att inom familjen har det diskuterats att min födelsedag inträffar idag. Och jag vet att min fru som senast i torsdags fick en påminnelse av mina föräldrar. De har för övrigt sagt grattis. Tack mamma och pappa. Och att igår när det var morsdag så var det något vi uppmärksammade i hushållet. Är jag en skitstövel om jag inte säger något om det utan väntar på att det lyfter ut er själva? Ja. Jag tycker det är weird att inte säga någonting om det. Ja. Ja, från hans sida. Om det har gått så lång tid, hallå, vad säger du då? I guess. Ja, fast liksom, jag tycker inte du är en skitstövel. För nej, men du är Perry. Du kommer ihåg du är Perry om du inte bara säger vad ditt problem är. Istället så går du på Swedit och skriver en fucking historia om det. Du är typ, du är nästan 40. Du är säkert över 40. Men jag hade också blivit Perry om de glömde min födelsedag. Men ändå, han är liksom 40 år gammal man. Alltså, de hade varit tillsammans länge också. Han sa inte att det hade hänt innan. Kanske det var en stressfull vecka för henne, jag don't know. Fast det var morsdag dagen innan och de visste. Okej. Okay. De hade pratat om det. Ja, och vad gjorde han för henne på morsdag då? Men kanske kanske han liksom har varit lite anonym så de bara har liksom gått i sina egna tankar. Men kanske han inte gjorde någonting på hennes födelsedag, därför så ska inte hon göra någonting. Ja, exakt. Okej, så du är the asshole då? Ja. Fuck you. Okej, det här är inte en sån am I the asshole, men det här är typ en såhär en storytime med en fråga i slutet. Ska jag göra det? Okej. Okay. Det är för att jag kunde inte hitta flera på svenska. Ja, men det måste inte vara exakt en sån. Nej. Det går bra. Jag och min kusin gick runt ute i landet igår. Vi gick runt i skogen och promenerade förbi hemmen som fanns där och ute i skogen. Men inte närpå då vi störde utan vi bara gick igenom skogen. Okej. Sedan kommer en man ut vilket, for your information, var lika läskigt. Och han frågar vad vi gör. Jag säger sedan... Men då han kom ut vart ifrån? I skogen? Eller huset eller vad då? De gick bara igenom skogen. Mm-hmm. Jag säger sedan, are we not allowed here? För att han hade en amerikansk flagga på hans hus som låg ett par meter bort. Och han säger, well, this is private property. Jag sa bara, oh, okay, sorry. Och gick sedan därifrån och gick sedan inte in i någon form av skog än i området. Mm-hmm. Men det fick mig att tänka lite. Gäller inte allemansrätten? Vi får väl gå på private mark om vi inte förstår, nej, privat mark om vi inte förstår, eller gå på hans tomt eller på hemfridszonen. Det här var nej, ju en bra fråga. Jag trodde inte man fick. Vill också nämna att vi gick där vi såg att man kunde gå och vi förstörde inte heller någon utan vi bara promenerade i skog där det inte heller fanns någon typ av odlingsmark. Nej, jag tycker att de var vi fel för att gå på hans mark. Ja, jag tycker det. Jag kan inte exakta reglerna på det, men jag menar bara
Det låter som du inte skulle gå där. Och jag tänker också där, för det har varit folk som har gått typ i våran backe. Eller så här runt omkring här. Och du sa ju, hon sa ju också att när den här gubben kom ut så var huset 2 meter, var det inte det hon sa? Jo, två meter undan. Hon borde gå på en stig liksom. Ja, ja, men det betyder ju att hon gick ju i närheten och liksom, om han äger allt runt så, och det är skog runt hans hus, så kanske han tycker det är weird om någon kommer upp där. Jag vet inte, men om vi ska vi göra hennes asshole eller inte? Ja. Även om ni inte frågar ja, men jag tycker inte hon är asshole, jag tycker bara att... Hon är typ asshole för att hon frågar om det här efteråt, förstår du? För att det är såhär... bara acceptera att han inte vill ha dig där. Fast fråga bara, ja. Okej. Okay. Ja, jag fattar, men vissa av de här tycker jag är såhär... bara gå vidare med ditt liv, inte skriv en post om det. Ni växlade en mening till varandra. Ja. Men ja, du är så fuck off. Okej, okay, så jag märkte nu att jag inte hade satt på min mikrofon. Så ljudet innan det här kommer ju suga då. Men jag hoppas att det går bra. Fast du använder väl inte mikrofon på din kanal förrän typ? Nej, ja, då. Men ljudet suger då. Faktiskt, okay. Det suger. Men det går bra. Hur gör jag slut med min självmordsbenägna flickvän? Sitter i en rejält knivig situation här och hade behövt alla råd och tips jag kan få. Jag måste göra slut med min flickvän som är självmordsbenägen. Alltså vad? Varför? Okay. Jag vet dock inte hur jag ska göra detta. Eller gå ut väga då jag är rädd för att hon kommer begå självmord om jag faktiskt lämnar henne. Jag har försökt lämna henne vid tidigare tillfällen. Och då får jag frågor av henne i stil med hur kan du vara så ond att du lämnar mig när jag mår så här och så vidare. Jag har försökt hjälpa henne med hennes problematik och jag försöker fortfarande hjälpa henne men det går inte. Det är inte lätt för mig när hon dessutom påtalar att det är jag som har förstört henne och det är jag som är anledningen till att hon är suicidal. Hon har dock haft denna problematik långt innan jag träffade henne för första gången. Jag känner att jag måste lämna henne för att själv inte dras ner i avgrunden och må ännu sämre än vad jag redan gör av denna situationen. Droppen var när jag var på jobbet nu i förmiddags och hon skrev till mig att hon försökte hänga sig själv i natt. Men hon fick inte till knuten på min slips som hon försökte hänga sig i. Damn, det där var en plot twist. Du hörde det. Det där med slipset, ja. Ja, vem fan skriver något sånt? Nej, men alltså jag tycker hon tjejen är ju fucked up då. Ja. Vad fan? För att om det är någon i ett förhållande som hotar med att ta självmord så men det är ju inte färdig. Aha. Jag älskar henne överallt och jag är så fruktansvärt rädd att hon faktiskt kommer ta sitt liv om jag lämnar. Samtidigt känner jag enormt skam och skuld över att ens tänka på att lämna henne när hon mår så här. För att göra det ännu värre så sa jag till henne i morse att jag inte tänkte göra slut med henne. När hon frågade om jag tänkte i de banorna. Jävligt dumt av mig. Har någon annan varit med om något liknande? Hur bad ni er åt och hur gick det till? Som sagt, allt hjälp och tips uppskattas något enormt. Du kommer antagligen inte ens kolla på det här. Men om någon där ute är i samma sits. Alltså, jag tycker att man bara ska lämna ändå, ja. Ja, eller jag får prata om att det är inte okej att liksom hota med det. Eller anmäla det till SOS. Ja, alltså hon försöker ju liksom guilt-trippa han. Ja, att fortfarande vara ihop med henne. Så här, antagligen kommer hon inte ens ta självmord efter. Eller det vet jag inte då. Nej, men det låter typ inte som det. Men det låter som hon bara vill... Det låter som ett hot, ja. Hon bara vill hålla kvar dig. Ja. Och du vill väl inte vara kvar i en sån situation? Nej, come on, ja. Jag kan inte falla så där, men det är bara jag. Men, och ju längre du bara är där så blir det bara värre. Så du borde bara break it to her eller prata om henne. Fast det är konstigt för att han säger ju att han älskar henne mest i världen eller någonting sånt. Ja. Så, men det förstår jag ju om de har varit ihop länge och liksom. Ja, men det låter ju ändå som, alltså vad fan är anledningen till att han vill göra slut då? För att hon drar han ner. Ja. Så ska det inte vara. Nej, de kunde ju tagit en paus liksom, men då kanske hon hinner döda sig själv innan de... Nej, jag skojar. Nej, men seriöst, jag vet inte. Alltså det där, jag hade inte varit med en sån person. Jag hade bara sagt det som det är, att liksom nej, alltså eftersom du hotar mig med att ta självmord. Ja, idag. Exakt. Det borde vara så egentligen.
Ja. Så varsågod för våra tips. Yeah. Det här är jag en Karen eller har jag rätt? Så det är basically, är jag en asshole? Okej. Okay. Skulle köpa med mig lite mat hem efter jobbet idag och behövde då stanna i stan. Mitt utanför restaurangen sitter en mamma med sitt barn och framför dem ett tiotal fiskmåsar. Mamman låter då sitt barn få mata fiskmåsarna med en hel påse ostbågar. Mitt i stan framför en restaurang. Om vi bortser att fiskmåsar är typ världens äckligaste och störigaste fågel, så täckte fiskmåsarna hela trottoaren där folk med barnvagn och rullstol skulle fram, samt täckte en del av vägen där bussar stannar. För det första, fiskmåsar är inte de äckligaste. Jo. Vi har haft fiskmås själv. Ja, vi som hade husdjur. En Men de är ju jävligt störande, alltså jag ska inte ens ljuga där. Har ni sett dem äta McDonald's? Ja, de gör ju det. Och fy fan, jag var i en park i Oslo. Och det var så många barn i den parken. De var liksom, hade så här friluftsdag där. Och så var det liksom runt en statue. Låg det massa så här ryggsäckar och så här matlådor inne i. Mm. Och alla barn var ute och lekte. Och så bara var det en fågel som fucking klarade komma in i någons matlåda. Och såg du där? Jag såg det ända. Jag var så här, jag pallade inte att stoppa det. Mm. Och jag bara såg den liksom ta ut en hel macka utav någons ryggsäck. Nej. Och utav någons matlåda. Och flyga iväg med den. Och jag bara, damn. Den förtjänade det faktiskt. Ja, det där är dedication. Men jag tänkte bara säga, det barnet kommer tro att någon annan liten snorunge tog det någons mat. Ja. Ni vet, Kaja dömer mitt uttalande på engelska. Och hennes svenska uttalande är fan värre än mitt. Mm. Jag blir bara så, alltså är man trilingual som jag, trilingual, så blir det svårt att veta vad som är till vilket språk. Ja. Så norska och svenska är ju så lika varandra liksom, att you never know. Jo, när vi var i Italien så var vi utanför en kyrka och så var det massa duvor där och så låg det massa ris på marken. Och jag var såhär, ah cute, någon har liksom matat. Men du vet varför de ger dem ris, va? Nej. Det sväller upp i deras magor så att de ska dö. Nej. Jo. Seriöst? Så jag hoppas inte någon Hur fick du reda på det sen? Pappa sa det. Oj. Jag var såhär, åh, cute. Men ja, onda människor där ute. Hoppas ingen gör det där. För då åker ni rätt i helvete. Ja. Jag hatar djurplågeri mest av allt. Ja, men allt. Jag hatar också. Det är det värsta jag vet. Det är äckligt. Så, okej. Jag sa inget då jag inte ville vara den personen som säger åt ett barn att hon inte får mata djur. Men hade lust att säga att de i så fall kunde mata dem nere vid sjön. Om inte annat så det folk som detta som ger fiskmåsar för mycket ego. Okej, calm down! Men jag vet inte, kanske bara jag som är en kallad Karen och inte ens. Men oh my god, alltså jag hatar de här svenskarna för att, lyssna här, svenskar är för blyga för att göra någonting. Så det är inte såhär, am I the asshole? Det var en tanke du hade, du sa inte ens någonting. Du gjorde ju inte ens någonting. Nej. Men jag ville säga åt. Ah, bitch, you never did though. Och liksom, ge fiskmåsar för mycket ego, come on. Ja, det var lite konstigt. Oh my god, du vet om Colleen Ballinger? Ja. Har du hört det som... Ja, jag har det. Ja. Hennes apology. Hä? Hennes apology och allt det där. Mm. Så om ni inte vet om det som gjorde Miranda Sings i alla fall. Såg du hennes apology-video? Nej, bara delar av den på TikTok. Ja, jag gick in på den. Den heter High. Och jag hade sett lite så här videos från han killen. För att grejen är ju killen. Att alltså grejen är ju att hon liksom har varit en groomer. Mm-hmm. Fast inte något sexuellt groomer, men hon liksom har hon gjort ens? Exakt, det jag fick ut från hans video var att hon hade skrivit lite konstiga saker. Att hon hade varit i många så här DM-grupper på Instagram med sina fans och sen varit lite så här för så här, hon hade typ frågat om han var oskuld och sånt. Och han var typ... Va? Fast på ett skämt liksom. För de var vänner. Ja, men det var inte roligt då.
Nej, men hon var det är lite weird då. Hon är ju gammal. Jag vet, men han hade frågat så här, kan ni ställa mig frågor till en Q&A, och så hade hon skrivit det på skämt liksom, I guess. Så här, are you virgin? Fast det låter inte skämtigt utan helt ärligt. Okej, men du nu tar du liksom dåligt sökljus på henne. Nej, det jag vet är inte. Det är kanske lite konstigt, och hon sa själv att det hon sa och gjorde var konstigt på den tiden. Det? I hennes apology video. Det var inte en apology video. Men jag tyckte det var en jävligt bra video, egentligen. Den hon gjorde? Ja, den var väldigt rolig. Inte rolig, den var liksom sad, men det var bara så här, så roligt att hon gjorde det till en sån låt. Och att det inte var en så här sit down, och nu ska jag ta all skiten. För att folk är ju bara, alltså det hon säger är så sant. Folk är ju bara ute efter att cancella och bara vara så här, oh my god, hon är så fucking dålig. Alltså hon är så galen. Istället för att liksom... Minst förstå att vissa folk blev, kan göra minst det. Minst när jag blev cancelled. Nej. Det finns så mycket att cancella mig för, men ingen kommer någonsin hitta det. Det är mig så. Jo. Bitch. Det är bara, och det är bara vissa och det är influencers bara så här, är bara jävligt bra på att gömma att de inte... Alltså att de har gjort någonting. Och liksom... Folk tror att alla sådana influencers tänker lika bara för att det är det de liksom portrayar, men det är ju bara så att de ska liksom inte få en hatstorm på sig typ. Ja. Tänk om alla blev cancelled. Det hade varit jävligt bra. Ja, exakt. Vem är nästa person till att bli cancelled tror du? Säkert snart Kim Kardashian. Eller någon av dem. Jag tror inte de blir cancelled. Vad fan, för de har för mycket så här media training. Det är en grej. Ja, men det kommer säkert komma upp någonting. Men jag tror ingen bryr sig om dem. För att det är så här, om en kändis är för stor så blir de inte cancelled. För att det är inte nog folk som... Jag berättade pallar. Det där om Nicki Minaj, allegedly. Ja, nej, det är inte allegedly än. Ja, men jag tror man måste säga det. Jaha. Helt fan. Men ja, jag såg i alla fall en TikTok såklart om Nicki Minaj. Att hennes bror tydligen hade rapat hans sån här, vad heter det på svenska? Hans daughter i alla fall. Och hon var 14 då. Och sen kom han i fängelse och Nicki Minaj bailade han ut. Bro, Nicki, why did you do that? Det är så jag känner i alla fall. Har du en eyeliner? Men det som är roligt. Jag visste du att Colleen Ballinger var kompis med Ariana Grande från långt tillbaka. De är liksom bästa vänner. Colleen? Ja. Hur fan är de vänner? Hur är de vänner? Jag vet inte. Hon där och Colleen är ju gammal. Jag fattar inte. Jag tror de är lika gamla, to be fair. Nej. Jo, fast hon ser lite äldre ut. Hur gammal är Ariana Grande? Grande? Ariana Grenade. Hur gammal är hon? Typ 45. Nej. Hon är inte fan med 45. Jag tror att hon är typ 30. Ja. Vad är din favorit Disney show? Liksom när du var liten så här, vilket Disney show längtade du till skulle komma på? För du vet att man kunde inte bestämma liksom. Alla, men vet fan. De jag kollade mest på tvn, för vi hade ju liksom inte Disney Show. Vi hade inte Disney Channel här på tvn. Hade vi inte? Nej. Och aha. Så alltid när vi var i Oslo för jag minns att våra, vår mormor och morfar. Ja, men jag minns att när jag var liten så hade vi det på tvn i Oslo. Ja, men vi hade det inte. Vi hade det aldrig här i Sverige. Så det var alltid så här. Jag längtades till när vi skulle till våra bästa föräldrar. Vad fan, bästföräldrar heter inte. Nej, vad fan säger man på svenska? Morfäder och farfäder. Ja, svårt, komplicerat. Men i alla fall, jag älskade Arsenal Alley. Seriöst? Good Luck Charlie och Shake It Up. Det var typ det jag såg på tvn. Jag fast älskade Hannah Montana. Yeah. Och Zack & Cody. Ja. Men jag älskar alla dem. Alltså så här, vi har Disney Plus nu och jag... Kollar men, du på dem? Jag älskar Good Luck Charlie för att deras familj är typ lite som våran. Så är det, men de är bara så här väldigt quirky och... Det är vi med.
starka personligheter i den familjen, for sure. Och sen gillade jag Shake It Up. Shake It Up, ja. För att när fan jag... köpte du den här? Oh, när jag var i Oslo. Den var väldigt fin. Ja. Jag gillade Shake It Up för att jag gillade dans och väldigt när jag var liten. Och fortfarande. Hon dansar ju professionellt, hon här kan jag. Japp. Jag har faktiskt varit, hon har varit med på Dance Mom. Dance Mom! Abby är min... mamma. Mamma, exakt. Jag hatar mitt smink nu. Det här blev inte så som det skulle vara. Det blev så jävla mörkt liksom. Jag känner mig som en... emo. Som hon som du hade beef med i 2019. Vem? Jag vet inte vad hon heter. Online eller i verkligheten? Ja. Vem? Aha, just det, hon där, ja. Vem var det som sa det? Jag vet inte vad hon heter. Var det jag eller hon som sa det? Det var du som sa det. Varför sa jag det? Det var, vi gjorde en video en gång. Jag vet, men vad var det som hände? Vi såg en video. Jag tror vi såg en TikTok av dem på bussen. Men sa hon det eller var det jag som hittade på det? Du sa det och sen sa hon det för att hon tyckte att du sa det på ett konstigt sätt. Det där var lite roligt. Du vet, jag hade ju en plan med henne om att göra beef för views. Fake. Ja, vi hade tänkt att göra en collab liksom. Men det hände inte för att hon var inte seriös. Men det som är så jävla konstigt... Det här var ju sjukt. Jag brukade ju ha Periscope. Och sen gick jag live där för att det var liksom ingen jag Periscope kände som... Periscope var väl gamla Jubo, eller? Nej, Periscope är bara en sån här du kan gå live-grej. Jaha, okej. Okay. Så jag brukade vara live där hela tiden förr och folk gick liksom inte in. Det var typ en som gick in. Och i alla fall, en tjej gick in där och vi började prata. Hon var så trevlig. Hon såhär love-bombade. Pratade ni? Eller pratade du och hon kommenterade? Hon skrev okay. Och jag pratade. Och sen började vi följa varandra på Instagram och sen skrev vi lite där. Och sen några år senare... Det här var kanske typ 2019. Ja. Och sen... Nej, vänta. Det var typ 2018. Och sen i 2019 eller 20... Ja, det måste vara 2019 då nederdrama. Ja. Du och hon ser igen. Mm-hmm. Och sen kanske i 2020 så gick jag igenom mina DMs. På vadå? Instagram? På Instagram. Och så såg jag det med hon tjejen som jag hade skrivit med. Och så var jag så här, va? Hennes profilbild ser så annorlunda ut. Mm-hmm. Hon ser väldigt emo ut. Och så gick jag in. Och så var det hennes bästa vän till hon tjejen. Och jag bara, what? Hon hade så ändrat helt look. Var hon lika gammal som dig? Nej, hon är några år äldre. Bara så jävla så sammanträffande. Jag minns vem du menar. Ja, vad fan? Jag bara såhär, men varför hade hon skickat dig DM? För att hon hade sett mig på Periscope och varit så här, åh, vi borde bli vänner. Jag bara, okej. Okay. Jag vet det, men sen skrev ni någonting efter det. Efter vad? Ja, vi skrev lite på Instagram. Och sen... Var ni vänner liksom? Nej, inte egentligen. Okay. Vi bara skrev lite. Ja. Nu ska jag visa, nej jag har inte Instagram nu. Men jag var bara så här tjock när jag såg det. Jag var small world. Jag känner att hon heter någonting typ Allie eller någonting. Ja, Alice. Nej, Alice? Jag tror inte det var Alice. Jag minns inte, jag tror det bara var Allie, eller? Jag vet inte fan. Men jag minns ju varför vi började bråka nu. Det var ju fan för att hon härmade en av mina TikToks som gick virala. Och så fick hon views, mycket views på sin också. Och så var jag så här, bitch. Jaha, hon kopierade texten typ. Hon kopierade allt. Soundet. Det är TikTok. Videon. Jag vet, men det störde mig som fan. För då visste jag inte det. Jag var ju ny till TikTok. Så när hon kopierade mig så var jag så här, bitch, that's fucking my idea. Why are you doing it? Yeah. Be original. Dude. Det var så konstigt det med Heddas rise to viral fame. Ja, det var konstigt. Ja, men det var faktiskt skitkonstigt hur jag fick följare. Det bara hände över natten. Det gjorde faktiskt det. Det var liksom så att jag startade ju en YouTube när jag var på väg hem från USA. För vi traveled, eller vad fan säger man? När vi hämtade Hedda så tog vi många så stopp på vägen och skulle se mycket i USA. Vi var kvar i USA i 3 veckor med familjen så, liksom. Vi var jävligt mycket i bilen och sen var väl det bara att du ville börja filma lite. Nej, jag ville börja med YouTube. Mm.
Så jag gjorde ju en video, eller jag gjorde typ så här, jag vet inte, gjorde fyra videos där borta. 3-4 videos innan vi åkte hem. Och sen när jag kom hem så för jag hade typ fått så här typ 200-300 nej, kanske 500 views då på mina videos för att jag hade en del följare på Instagram sen innan. För att jag höll ju på med videofilmning när jag var yngre också. Och sen kände på jag ju många Instagram. Ha? Jag hade liksom typ 3000 följare tror jag. Ja. Och sen så i alla fall ville jag verkligen bli känd. Eller jag ville få följare. Jag ville inte liksom... Du ville ha många views på dina videos. Ja, för att liksom. Jag kände att det var stelt att lägga ut om man inte fick views typ. Då tänkte jag det för att jag var liksom lite så här rädd för att börja. Och så var jag så här, okej, vad fan ska jag göra för att få visningar? Ingen vet ju vem jag är. Ingen kommer bara liksom kolla på mina videos om jag bara lägger ut dem. För jag hade ju inte tryckt på bara en random persons video liksom och kollat. Så jag researchade lite så här i mitt rum. Jag minns jag liksom googlade så här, okej, hur fan ska jag få följare på YouTube? Och då var det så här en sida där det stod så här, man borde göra ett TikTok-konto liksom först och sen länka sin YouTube. Nej, men oh my god, det var någonting jag glömde. För att när vi var i USA länge så försökte vi ju liksom lite att bli popping på TikTok. Nej, det gjorde vi inte. Vi gjorde typ 2 TikToks. Ja, okay. Vi försökte några. Inte bli någonting. Jag vi gjorde några, inte. Men jag var så här, okej, men vi kan ju bli virala. Ja, men herregud. But it didn't work. Nej, de blev också bannade för att jag wapade i de videosarna. Ja, men i alla fall, jag hade aldrig liksom använt TikTok. Jag hade typ så här gjort en TikTok med min bästa vän i USA. Men jag visste bara TikTok som Musical.ly. Jag hade inte hängt med på att det blev TikTok och allt det där. Ja. Men i alla fall så såg jag det på en sån här, literally en blogpost, liksom så här hur få följare. Och ja, i alla fall det stod så här, okej, man borde göra massa TikToks och sen länka sin YouTube. Så jag laddade ner TikTok, minns jag. Och jag bara gjorde 3 helt random, jättesåhär, inte värda att se på ens videos liksom. Alltså legit bara, alltså så stelt. Jag hade dött om de liksom surfaced idag. Men i alla fall jag la ut dem. Det var typ 3 videos eller 4. Och sen gick jag inte in på TikTok mer. För jag visste inte ens liksom hur det funkade. Jag visste inte att man kollade på videos där eller någonting. Och sen sov jag. Och sen dagen efter när jag vaknade, så hade jag 5000 visningar och typ 6000 visningar och sånt. Och det bara växte och växte och växte. Mm. Minns du det? Jag kom in på ditt rum. Ja, jag var såhär, ah, she did it! För det var på tiden då, när man, om man kom på For You, så var alla såhär, oh my god, det var världens största deal. För att nu känns det så här, okej, alla kan få 5000 visningar, men då var det stort. Du, alla kan gå virala nu. Ja, nu ja. Alla. Men då på den tiden så var så här 5000 visningar. Jag blev helt chockad för att det var inte så många som använde TikTok kändes det som, eller inte så många som postade. Så det var så här what the fuck. Och sen bara fortsatte jag att göra massa så här små videos, typ sketcher, lite story times, lite av allt. Så då liksom började jag få trafik till min YouTube. Men jag minns inte liksom hur det blev liksom. Och jag kollade på din kanal och du har tagit tillbaka en av de gamla videorna från typ 2019. Jag vet. Jag har tagit... Och det är den absolut stelaste videon. Vilken video är det? Vart det är en sån Q&A typ. Ja, men jag ville ha, för att grejen är att jag så här har skämdes, jag har skämts mycket för gamla videos och därför gjorde jag alla privata, men sen nu när jag börjar igen så är det så här, okej, men jag vill ändå ta tillbaka något av det gamla så folk kan liksom se mig så som jag var i början. Och jag tycker också det är pinsamt, men jag är så här, eller jag tycker inte det är pinsamt, men jag är bara så här, jag har ju växt upp så mycket ifrån det. Nu är det värsta med mig, eller de där videosarna för mig, är hur jag såg ut. Alltså jag, inte bara hur jag såg ut, men min energi också, att jag var så stel och typ self-conscious. Alltså jag klarade knappt prata med kameran. Mm. Alltså nu vet jag, när jag skulle liksom börja seriöst på YouTube, för att de första videosarna som sagt som jag gjorde i USA, det var liksom så här vlogg, musikvideo typ. Yeah. Förstår ni? Det var inte jag som pratade så mycket i dem. Så, och jag hade ju som sagt haft videofilmer innan, men det var också så här inte videos där jag var framför kameran och pratade. Det var mer så här vloggar där jag inte syndes i videosarna typ. Så för mig var det en jävligt stor ändring att skulle sätta mig framför kameran och prata. Och jag minns, alltså jag började nästan gråta varje gång jag skulle göra det, för att jag tyckte jag var så stel och liksom konstig. Och jag bara kände att det var så jävla weird. Mm-hmm. Så jag läste också om det så här, hur man ska vara mindre stel framför kameran. Och då var det tips att man skulle printa ut en bild av sin bästa vän.
Just och sätta bakom kameran så här. Så jag hade ju en vän, eller en, min bästa vän Duri, jag hade en bild på henne bakom min kamera. Och det hjälpte mig så mycket, for real. För att hon kunde jag ju prata med så här. Alltså jag pratade ju med henne om allt. Så då kändes det liksom som att jag pratade med henne. Så det hjälpte mig faktiskt jävligt mycket. Men det är liksom ibland så här när jag sätter mig ner. I alla fall nu när jag inte har filmat på länge. Innan jag började igen nu, precis nu då. Så är det ju stelt. Ja, men jag tror inte jag hade kunnat göra det. Ha? Tror inte jag hade kunnat göra det. Var en youtuber? Nej, det tror jag inte. Nej, och jag, så här, det där som är grejen. Det var därför jag också typ slutade. För att, eller, man måste vänja sig på nytt säkert varje gång. För det är så här, ja, nej. Och liksom varför jag slutade med videos var så många anledningar. Men liksom, en av dem var att jag skämde så här ovanför min kille typ. Att jag skulle sitta och filma videos när han var hos mig. Eller liksom, jag vet inte, typ. Bara, jag vet inte, det var bara så här stel tyckte jag. Att vara en youtuber. Och jag minns när han fick reda på det så var han så här, det är ju så coolt. Och jag bara, ja men nu har jag slutat på grund av dig så. Men nu bryr jag mig inte så mycket. Som sagt, jag vill ju göra en video med han snart. But he's gonna talk Norwegian. Hoppas ni förstår han då. Eller förstår det riktigt norsk. Jo. Och sen, nej, alltså det som började mitt downfall kände jag. Eller liksom så här. Mina fucking eyelash har broke off här. Okay, bitch, you just interrupted me. Yes, men i alla fall det jag skulle säga var att liksom. Det som gjorde mig väldigt också så här att jag tappade motivation för att göra videos. Overall på YouTube och TikTok. Det var att jag blev ju bannad på min TikTok som hade 40 000 följare. Oh. Då det glömde jag. Var jag så fucking ledsen. Alltså jag skojar inte. Då var jag så här, okej, jag ger upp. Men sen fortsätter jag ju med YouTube ändå. Men det var så här att ha en 40 000 följarbas är bara så bra. Jag vet inte. Och sen, ja. Det var, alltså, I don't know. Och sen var det liksom, när jag började med TikTok på nytt nu så är det så här, okej, jag kan inte göra samma grej som jag gjorde 2019. Då gjorde jag så här skojvideos typ för barn. Ja, det var väldigt mycket så här. Och sen gjorde man så. Och så kom det, ja, och så kom det text, ja. Fy fan vad stelt det där var. Det var så lätt. Det var, ändå det var så lätt. Det var så lätt. Ja, det var skitlätt. Alltså jag minns jag gjorde en video som var så här jävligt stel. Jag stod i köket. Och så hade jag mitt hår i en sån stor jävla bön. Alltså jag var så konstig på den där tiden. Eller hur jag såg ut. Men i alla fall jag gjorde en sån här video liksom så här. Där jag hade min hand så här. Och sen i mitten och sen här. Och så var det typ så här. Om din kille inte svarar. Så betyder det att han är med någon annan eller någonting. Eller att han knullar någon annan. Typ. Det är ju en barnvänlig. Ja, väldigt. Men jag såhär, typ censored ordet då. Men så att de fattade. Mm. Och den fick typ såhär 200 000 visningar. Och jag bara exakt. Tänkte. Men såhär, jag tänkte såhär, det här tog mig 3 sekunder. Och det är så cringe. Och det är såhär. Jag vet inte bara, hur fan får det ens views? Fattar du? Who cares? Ja. Och de här videosna som alla gjorde. Oh shit. Vadå? Såhär, vilka namn kommer bli tillsammans? Åh. Oh. Eller han men är jag, fuckboy. Ja. Men TikTok var ju egentligen mycket så här mer oskyldigt back then. Alltså jag saknar den TikTok-tiden. Mm. Jag gör faktiskt det. För att nu har det blivit så här. Jag hatar TikTok. Nu ska det liksom vara så professionellt och liksom alla influencers och kändisar där och liksom så här bara piss off. För att det var liksom en plattform för liksom nobodies. Och sen kom alla dit och så är det så här, okej, bara pushar oss åt sidan. Då är det inte ens värt att fortsätta, förstår du vad jag menar? I don't know. Jag blev typ glad när jag hörde att de skulle banna TikTok. Ja, men jag var så här, finally. Ja, för att det är jätteaddicting. Jag har raderat det. Ja, men du är på min TikTok hela tiden. Nej. Så, bitch. För till du hade inte min mobil igår jättelänge och så sa jag, kan jag få den? Du bara, nej, nej, en scroll till. Bitch. Men i alla fall, ja, nu har vi bara pratat om massa piss egentligen. Ja, det här blev inte en am I the asshole-video som jag hade tänkt. Nej. So are we the assholes? Ja, det är vi. Men nu måste jag, jag tänkte säga lägga på, men jag måste gå nu. För att vi ska på fest som sagt, så ja. Hon ska på fest. Och, men tack så mycket för att ni kollade. Och om ni vill ha mer videos med Kaja. Så kan ni också säga vad ni vill. Exakt. Varför är det ljuset så här inte på mig alls?
Jag gav dig ditt egna, men du satte aldrig på det. Ja. I alla fall, om ni vill ha fler videos med Kaja så kan ni också kommentera vad ni vill se från oss. Om ni vill typ ha lösa fler problem. Fler såna här videos. Jag tycker det är kul att göra så. Att bara prata om allt. Eller menar du det vi gjorde i början? Båda. Jag med. Ja, typ get ready with me. Sånt. Du vet nu vi ska till Spanien, jag tänkte vlogga då. Mm-hmm. På din födelsedag. Jag ska vlogga dig och jag hoppas min present till dig kommer fram. För jag vill vlogga när du ska öppna min present. Men ja, jag tänkte faktiskt vlogga den trippen. Så det är också därför jag måste typ göra en video med min pojkvän innan det. Och det är typ en månad kvar. Men jag måste göra en video med han innan det så att han... Alltså jag vet inte, så att jag vet att... Det går, att kemin är där. Nej, men så att det inte är så stelt när jag drar fram kameran. Att vi liksom redan har gjort det en gång innan. Beate ska också med till Spanien. Ja! Fast hon kommer lite senare än oss. Men... Nu ska jag ta på min Christian girl necklace. Ja, det här var i alla fall den här videon. We love you guys. We love you guys so much. Om ni ser oss på stan... Åh fy fan. Om ni ser oss på stan, aldrig säg hej. I have social anxiety in it. Men i alla fall, ni kan följa mig på mina andra sociala medier. Och Kaja har inga sociala medier. Så... Ni kan inte nå henne. Ni kan följa mig på Instagram, för det kan hända att jag kommer typ logga in där bara för att lägga ut en bild någon gång i somras. Who knows? Okay. Det här var jättefult. Ja. Okej, men ja, vi hörs i min nästa video. Hej då!